Ah. Ja, vad ska vi göra nu, tycker du? Har vi någonting här i programmet? Ja, nu har vi hört några låtar, så vi kanske ska ta och leka en liten lek. Ja, vad kul. Du och jag, eller? Tycker vi att kanske ska använda salongen. Vi har ju lite rekvisita här nere. Hur många till exempel har en sked eller en gaffel eller någonting? Någon som har en sked? Kaffesked? Hur många? Håll upp den i luften så här, får jag se. Högre. Sådär. Ja. Högre ändå. Ja, och så gör ni en liten rörelse ner till närmsta kopp eller glas och så gör ni lite skrammel. Sen slamrar ni med det ni slamrar har. Men stampa lite med fötterna också. Stampa lite med fötterna också. Där. Ja, just det. Och nu kommer vi till en spännande upplösning. Att alla samtidigt ska försöka se på att... Va? Kom igen här nu! We quit f***ing! Ja, det är bra. Det är bra. Du kan flytta på. Du har snackat nog här kväll. Du har en riktigt tung star här kväll alltså. Ni kan gå undan här så länge. Bandet kan flytta på sig lite grann.